Sovmorgon. Ja. Inte för att vi egentligen ville, utan för att det är ett riktigt busväder. Men det är svårt att hålla sig hemma en hel dag. Så vi tänkte vi får ut och jaga. Just här blåser det inte så mycket och snöar inte så mycket. Och det ska vara upp till 16 sekundmeter idag. Vi har väl jakt i 2 timmar nu drygt. Ja. 2,5 kanske. Så vi tar de bästa timmarna. Här har vi varit förut. Vi ska gå idag. Vi ska börja gå upp åt det här hållet och kolla om vi ser norr eller tjäder. Det är bara 300 meter. Sen går vi ner på det stora myrsystemet. Jajamän. Då kör vi. Var det ett bra val att inte ta skidor? Inte än så länge. När vi är på myn, då har jag frys så här. Så att man sätter ner foten och så ska man trycka ifrån och så gå igenom en decimeter. Absolut tyngsta för att gå i. När det, ja, visst är det en meter snö, det är ännu jobbigare. Men det vi ska nu kommer vara så risigt. Så det var därför vi inte tog skidorna. Ja. Dåligt om fågel är det också. Än så länge. Vi har inte nått ute så många kvartar. Dåligt skid före. Det klibbar. Varför är vi så sen ute? Jag vet inte. Hur gick det med soppan i morse? Jag vet inte. Vad gjorde du? Jag brände handen. Gjorde du verkligen det? Eller blev du bara rädd och hällde ut allt i slasken? Det kom en varm matbit på handen. Och då hällde du ut allt i slasken? Så vi fick koka ännu mer soppa. Sen när vi skulle köra in efter vägen då tog sig inte bilen riktigt. Vi var tvungna att backa och hålla på. Så vi lämnade bilen och skidor in på markerna. Vi hade hoppats kunna åka bil några kilometer in. Dåligt väder, snöar ganska mycket, blåser en hel del. Det ska bli bättre framåt eftermiddagen. Så vi får kämpa oss fram 4-5 kilometer tills det börjar hetta till. Och sen fokuserar vi jakten där idag. Ser vi ingen fågel där, vi är där till skymningen och så åker vi hem i mörkret. Okej. I kramsnö. Härliga tider. Thank you.
Vi har helt färska älgspår här. Så risken är att de hunnit stöta tjädern. För det här betet var ju nu på morgon. Så pass mycket som har snöat innan. Så är det inte från igår. Så, ja, jag ska åka ut och se så fort du mer överblick. Ja, vi har nu fått se en tjädertupp. Sitter 257 meter härifrån. Vi har sidvind. Tyvärr så lugna snöandet ner sig nu. Annars brukar det vara lättare att smyga på dem när det snöar. Jag tror att vi ska prova att snedda över myren. Här är lite små tallar här. Och så åka in så att vi inte får så mycket sidvind. Alternativt att vi åker rakt på och tar skydd bak i de där tallarna. Ja, vad jävligt skygg den där. Jag har inte ens kommit in på 200 meter och tagit skydd av tallarna här. Men han anade att det var någonting som inte stod rätt till. Kanske såg man jacka. Ja, kanske. Fett. Jag tror på att det inte hade kammo. Ja, men vi var fram och sen vi hittade åt den. Den flög dit att det såg ut som att den flög neråt. Ja. Risken att den sitter på backen nu, men det tror jag inte. Brukar de inte göra när man har stött dem. Gissa vad jag tänker på nu. Godis. Ja. Ja. Nu skidar vi vidare. Så är helg igen. Vi har nu gjort ett litet stopp innan vi ska börja jaga. Vi ska skjuta in våra gevär. Dubbelkolla dem. Jag har ju skickat in ett gevär. Så nu ska jag skjuta in det andra geväret och se om det duger till toppfågeljakt. Och din ska vi väl egentligen kolla så att den håller upp träffbilden och att det ligger där det ska. Så att vi har satt upp två tavlor. Där. 100 meter bort. Så vi sätter igång skjut lite grann. Jo. Jag tycker så mycket om tacos. Det visste vi inte sen innan. Vad gott det. Hur många timmar har vi kvar? En. Ja men typ det är så. Det är ganska mulet. Vi hinner jaga i 40 minuter. Bästa fall. Ja. Om vi gör så här går det snabbare. Det går som vanligt. Hässå du? Nej. Nej men... vi har inte sett något. Nej. Än. Vi är på väg mot en flex.
som vi har sett, men vi tror egentligen inte att det är en tjäder. Men man vet aldrig. Mm. Ser man något spännande så går man dit och tittar. Jo. Jag har så korta ben. Nu har vi tagit oss upp på den första toppen. Mm. Gått runt och överallt, kolla den här sidan, kolla vindsida, kolla nedanför. Mm. På myr där det inte låser just nu, men ingenting. Och vi stött ingen tupp här uppe heller, så att det var nog ingenting som vi såg. Nej. Som vi förstod. Men det var då. Söka vidare. Precis ätit lunch, bytt område och ska prova på ett par andra berg och nu, men nu först en myr. Ja, spännande. Ja, nu är vi nära. Det här är dagsfärska tjäderspår. Bara gått här över backen och så ner runt och fortsatt åt det hållet. Folk får gå efter och försöka hålla koll. Jag kan fortsätta på backen nu när det blåser så mycket. Men det här är ju, ja, som sagt, det är riktigt färskt. Han du med? Jag vet inte om den syns, men jag såg han. Ja, han satt här i alla fall. Flög ut åt det där hållet. Jag tror inte den får någon långt. Nej. Den har nog inte riktigt stenkoll på vad som kommer. Kul. Äntligen. Åh, jag har ju tygg här nere. Jag börjar smyga ner nu. Jo, den rör på sig. Jajamän, det måste vara en tjäder. Vi står och spanar. Vi tror att hitta tjädern. Det är ganska svårt för det är inte helt svart. Men jag tror därför att den sitter bakom toppen så att det är lite kvistar i vägen. Snyggt! Ja. Härligt Jessica! Det där var inte lätt att komma oss. High five! Gud vad skönt! Bra jobbat! Alltså jag såg att han som började så kolla lite. Jo. Jag bara, nej. Ja, det där var snyggt. Att du lyckades hitta en glugg. Ser du de här kvistarna här?
Ja, jag alltså, har filmat dem. Ja. Skärpan var tyvärr där när det small. Jag hade skärpa på. Ja, det gick jättebra. Vad kul. Ja. Det är bra. Och magasiner kan jag ta. Ja. Ja, det fick han så vi varma skott. Ja, tack. Ja. Ja. Hur kändes det där då? Ja, det kändes... Ja, gud vad skönt att det gick bra. Men alltså det som jag är mest imponerad över det är att du lyckades se den där fågeln så blurrig som den såg ut. Ja, när han satt bakom. Snyggt! Roligt! Ja. Vilken fin. Ja, en gamtupp. Det tog lite högt. Ja, det är klart det kröp fram en bit till från ja, jag höll där, vi tog, där vi tog, ja, där vi kollade avståndet från. Men det gick ju jättebra. Ja, du ser fin. Ja. Väldigt fin. Den där är stor. Kul. Roligt. Ja. Hade inte behövt hålla av för vinden, ser vi nu. Men det har blåst så mycket då, men just här känner vi, här blåser ingenting. Nej. Att, men det blev, gick ju kanonbra. Så roligt. Första advent. Jajamän. Och vi ska ut på en mitt på dagen eftermiddagstur. Mm. Tagit lite sovmorgon, man kan behöva det ibland. Ja. Ja. Det är väl inte så mycket mer än så. Det blåser mindre än igår. Och det är tacksamt. Det blåser mycket mindre än vad de sa på vädret att det skulle göra. Hade vi vetat att det skulle vara så här lite vind, då tror jag faktiskt att vi hade varit ute redan. Jo. Nej, men vi ska leta åt någon idag. Vi håller på att jobba ihop till att få se en tupp i topp igen. Jag tror att passera. Då kan vi ligga på 12 mil i år. Ja. Två fåglar i backen. Sen har vi smyggt bort någon också, men det har varit skral utdelning. Så det kommer. Det är fortsatt. Ja, vi hann inte åka långt idag. Vi har sett två tuppar. Bägge sitter på 471 meter, fast i olika vinklar. Vi har gjort waypoint på vart vi tror de sitter ungefär. Så nu ska vi åka in i skogskanten här borta, ta skydd, åka igenom tätskogen och försöka komma ut på andra sidan och hitta ett skottläge i medvind. De sitter fint. Vi skidar vidare. Vi kommer ut så att vi ska kunna se tupparna och vi har spanat och trodde att se att tallarna de satt i var tomma. Till slut fick vi se någonting bakom en tall som faktiskt kan vara en tupp. Men det är lite för svårt att se härifrån. Vi får åka snett tillbaka och se om det faktiskt är en fågel som sitter där.
Ja, nu har vi hittat åt en av tupparna. Vi ska åka in mot ungskogen. Och ta skydd av den. Hoppas den inte flyger på en gång. Ja, nu säger han. Jag tror att han ska sitta mer tillbaka. Få ta skidan härifrån. Inte som planerat. Det tog lågt. Den flög. Jag hade fruktansvärt bra stöd. Här bara skjuta, kontrollskjuta gevär och se om den har fått någon smäll. För den där ska rakt ner, ingenting annat. Ja, jag har gjort en waypoint där uppe där tjädern satt. Jag sprang fram efter skotten när jag såg att den flög. Och här har jag ritat snön en pil ditåt. Där jag såg tjädern sista gången. Det var jättesvårt att uppskatta avstånd. Men jag utgår från att jag har runt den där tallen ungefär. Så nu har jag gjort en waypoint på där jag tror jag såg den sista gången. Så nu ska vi åka upp dit den satt. Och sen åker vi i riktning mot där den andra waypointen är. Så ska vi se om vi hittar något blod och något sånt i snön. Och ta riktningen och åka efter. Här satt den. Typiskt att den skulle åka ner, flyga ner i ungskogen. Men det är bara att åka efter. Men jag kanske åker. Ska du åka? Jag åker rakt på. Du kan ju åka kanten här. Jag åker här uppe. Ja. Skönt att hitta den. Vi ska se var skottet tog. Bra se. En gammal tupp. Vart har skottet tagit? Där bak. Här ser det lite slappt ut. Här. Jo. Fint upp. Ja, fint upp, men där. Som sagt, det är bra kontroll och skjuta i värre. För där ska det inte ta. Ja, men... Ja, men det gick ju bra ändå. Nu har du han. Thank you.
Ny dag. Och nya marker. Mm. Vi har ett väldigt stort område att jaga på. Jag ritar in på tracker allt vi har lovligt. Och det var ganska många dagar innan jag gav det här. Vi får ta en dag i taget. 7 minus. Mulet. Lätt vind. Hur lätt? Jättelätt. Okej, jättelätt vind. Då skidar vi på oss om vi hittar något. Gick fort att det blev varmt. Jättevarmt. Vad sa du? Du pratade i flaskan. Det är jättevarmt. Varmt. Det är varmt. Ja. Mm. Det gick från 7, det skulle vara 10. Men här är det inte många minus. Nej. För mycket kläder. Dricka lite grann och sen ta av sig något plagg. Mm. Sidan så att vi så att den inte kan se oss. Så vi går och går till här. Vi ska åka fram 50 meter för att komma in på. Det ser ut som att vi ska kunna komma in på 170 meter. Ganska bra skjutande. Hoppas vi att han inte är för skygg. Titta på mig. Ja, man skulle kunna tro att det är av den här extremt tunga kalibern, men jag fick inte upp spännet när jag böjde mig framåt och tog i som attans. Alltså spännet på skidorna. Och så började jag blöda näsblod. Ja. Det var lite svårt att gunga fram och tillbaka. Jo. Det var roligt. Det var snyggt. Jag bara stoppade ner i världen så åker fram. Här är fågeln. Här är fågeln.
Jag trodde han var där. Va? Jag har inte ens hit. Men, vad pinsamt. Jag tror inte den har några fina stjärtfjädrar. Vart var du på väg? Var du på väg hit? Nej. Titta. Nej, vad låter det? Du skulle dubbelkolla avståndet. Oj, vad långt. Ja, men det gick ju bra ändå. Och se, vart har du kulhålet? Hur satt den när du sköt? Då packar vi ner den här och far vidare. Ja, det börjar bli kallt. Det är jobbigt att filma när det blåser. Mm. Hur var det? Jättelätt. Okej, jättelätt vind. Jättelätt. Jättelätt, ja, precis. God morgon. Vad gör du? Jag skrapar bort lite is från igår. Ny dag. Och nya möjligheter. 24 minus. Mm. När vi startar dagen nere vid bilen. Idag ska vi jaga oss upp en dalgång upp mot fjällsidan. Vi kommer ha kallt hela dagen. Klart, soligt. De få timmar som solen tittar upp över fjälltopparna. Jo. Kan vi få se lite fågel idag så kommer det här bli en helt magisk dag. Det kommer vara vackert att se om. Ja, verkligen. Det har ju snöat ganska mycket här nu de sista dagarna. Gå ganska djupt med skidorna. Bara kallpudersnö, men vi kämpar på. Mm. Ja, här vi ser det här framme. Färska tjäderbeten. Det ligger lite talbar på sen. Varför den är ganska mycket runt omkring. Har vi tur sitter den uppe och betar framme någonstans. Alternativt att vi stöter upp den i snön.
en höna. Den högra såg jag inte. Jag såg inte, jag kollade bara på den som flög framför det. Jag vet att här också så kan vara fler. Risken är att det var två hönor. Vi kunde åka fram och se om det är ett större hål. Men det här var en höna. Matpaus. Idag blir det gott med varm mat. Jag byter till uppe också. Det blir kallt det här. Ja, måste jag tro att det är åtminstone 20. Säkert. Ja, varm soppa. Men det blev ändå kallt att stå stilla. Trots värmeväst. Jo, och kittade. Ja. Ja, men vi ska ta av oss västarna och så fortsätta skida. Det funkar inte att stå still idag, det är väldigt kallt. Får vi se om vi hittar åt någon fågel. Det är 2 timmar kvar till prime time, ungefär. Jajamän. Härligt med fin frost. Jajamän.
Jajamän. Så snyggt. Härligt. Det gick ju bra. Ja. Vi skidade ganska fort för att få upp värme efter lunch. Jag hann precis bara bli varm. Jag ska berätta det jag kan igen. Jag ville inte ner så där långt. Okay. Jag kommer ner så långt så jag fick ingen stöd med armbågen ordentligt. Uh-huh. Så att det, varenda hjärtslag skakade som i kikarskiktet. Så jag var tvungen att ta om två gånger för att hamna i en bra position. Och sen hade du mina skidor och dina skidor under ryggsäcken. Jo, precis. Jag kunde inte trycka ner. Men det fanns som inget utrymme och han började joxa för mycket. Han där tittade aldrig åt vårat håll. Han satt som förstenad och tittade på det hållet. Grattis till första tuppen i det här området. Ja, men det var roligt. Det är så extremt vackert här. Även fast vi hade skjutit någon tupper tidigare så är det som ett favoritområde för man mår så himla gott här. Bara av naturen. Lugnt upp, eller? Jajamän. Jo, men en fin. Jo. Snyggt. Så bra. Ja. Det var riktigt kul. Jaha, då ska vi packa i den där. Ja. Och fortsätta. Jajamän. Får vi se om vi ser något mer. Då är det din tur nästa. Ja. Kul. Grattis. Tack. En liten paus, druckit lite saft och spannat av ett myrsystem uppe på, vi är ganska högt uppe nu. Mm. Nu ska vi snedda tillbaks från där vi kom, vi ska kolla några andra myrpartier som vi inte har skidat förbi idag. Se om vi kan hitta någon kvälls- eller skymningstupp. Mm. Så att, ja, det är väl planen nu. Det är bra. Ja, då är vi snart vid bilen. Och kallt är det. Riktigt kallt där nere. Det ska bli skönt att få på någon värme. Vi har nog fått ihop ganska många kilometer idag. Jag får höra. Åh,
har gått tungt i snön, har gått ganska djupt bitvis. Sen har det korta partierna när jag burit. 9,83. Ja, det blev över milen i alla fall. Så var mindre än jag trodde. Men det har gått tungt. En tung mil är tyngre än två lätta mil. Hur kallt har vi? Vi har 24 nu när bilen har stått igång ett tag. Vi kollar aldrig från början, men mellan 24 och 27 minus. Det här är ju som ett fönster. Ja, det är kallt idag. Ja. Men lycka då. Det här stället är ju... Att få skjuta en tupp här uppe var egentligen målet med säsongen för min del. Jo. Det är det vackraste stället jag vet att jag har toppfågel på. Verkligen superfint. Ja, nej, men du ska hoppa in i bilen och rulla hemåt. Jajamän.